tänkte mig en goda påska. Som jag inte riktigt vet var den kommer ifrån, men jag, en kvalificerad gissning är då att det är en påska efter Pers-Erik. Det känns som en sån när man spelar den på fjol. Ganska typisk bordapolska, det är D-dur. Det är D-dur-akkord, det är G-dur-akkord. Det är lite A. Kanske något lite D-moll. Och det här sättet som jag spelar på, det bygger ju på att jag en gång i tiden spelar klassisk gitarr. Bach och sånt där. Det kan jag inte nu, men jag har lärt mig var alla toner ligger och jag har lärt mig vilka toner som ingår i ackord. Och då kan jag kan ta D så, jag kan ta D så, jag kan ta D så. Så. Alltså, om man vet var alla toner finns och vilka som ingår i ackordet, så kan man ta samma på många ställen. Och då kan man testa att spela melodin plus en baston plus några ackordstoner. En liten enmansorkester. Ganska onödigt, men jag tycker det är roligt. Okej, påska till Pers-Erik. Sudda till det lite grann, men så blir det ibland. Vi kan ju titta lite grann då vad det är som händer. Ett D-dur-ackord. Alltså bara D. Jag har ju D-bas då. Alltså inte normal stämgitarr, utan jag har stämt ner den här E-strängen då till D. För att få den här
bastonen där. Då är det D. Och det är ju bara D, A, D, A. Melodin går så. Så kommer det ett E. Och så kommer det ett G-durakord. Och så kommer det ett E-moll. Och då tar jag inte det där, utan jag tar det där. Och så kommer ett vanligt A. Det där A-et, det är ju de tre tonerna i varje ackordet. Där, där och där. Alltså A, C, E. Alltså åt andra. Och så kommer... Alltså ett A, A, C, E, A. Och ett B. Så ett slags A9. Här drar jag med fingret så att jag får fler. Och så kommer en liten fladdergrej. Till ett vanligt D. G. D. Alltså tonen G bara. Och så D. Och det här blir ju ett G. Fast med B i basen. Och G. Och så ett A5. Och A5. Då menar jag alltså ett A som varken är dur eller moll. Det är bara A, E, A. Alltså inget C eller inget cis. Det är första reprisen. D. E-moll. A. A. D. D. G med B. G. A. Och så börjar andra reprisen på ett B. Fast sen går det in ett D-durakord, så det är någon slags D6. Och där brukar jag göra... en liten kringelgrej. Och så går jag upp hit. Där har du ett fiss. Alltså samma fiss som där. Alltså B. Och så ett fiss. Och så D-durakordet här som ett litet varé. Och så ett G. Och ett fiss och ett A i basen. Alltså det byter alltså till någon slags A-dur-akkord, ett A6, och så vanlig A-dur-treklang, A-C-C. Och så D-dur, med. Alltså D-dur, med E där, och B där. Och där tar jag en A-bas. Det är alltså ett D med både 6a och 9a. Eller 9a och 6a. D, 9, 6. Och så A. Där skulle man kunna ta ett sånt där A5. Men det blir så obekvämt. Och jag vill upp till det där B så snabbt som möjligt. Alltså. Så. Och. Så börjar det om. Alltså ett D-dur-ackord.
D6 alltså. Och lite flagger där. Och så fis. Och så D-akkordet så. G. Och så A. Och fis. Förklara det då bättre. Men det är alltså att hitta samma ackord på flera olika ställen. Med lite kunskap. Du får plugga lite teori kanske. Och man kan ha nytta av pianot. Man kan sitta på pianot. Ligger ju tonerna på rad. Så man kan förstå. Jaha, är det så? Här ligger de i huller och buller. Plugga lite pianoteori så blir det bra. Nu tar vi den en sista gång och hoppas att det går bra. Ja. Intro kan man göra. Någonting sånt. A till D. Thank you.
jag ger mig där. Jag har sågat med en av dem, så jag är lite... Ja, jag ska inte skylla på det. Jag spelar lite synligt. Men vi får se om jag gör om den. Annars får du stå ut med mig som jag är. Ja, det måste du i alla fall. Men det här är inte den absoluta sanningen om den här låten, utan det är din version som räknas. Du kanske gör en breakthrough-version, eller du kan, ja. Lycka till!